finns liksom inget att att förlora nu, va? Det är bara att ösa så mycket det någonsin går. Roland Nilsson har gått fram här. Ah, lite för snål passning av Kenneth Andersson, men Roland Nilsson grejer det. Vi ligger på med hela laget nästan nu. Kenneth Andersson. Mål! Kenneth Andersson! 2-2! Och det är godkänt. Kenneth Andersson med sin enorma hoppel, sitt ohyggligt höga hopp och sin säkerhet på skallen får utdelning på det en gång till. Det ser man vad moral betyder i ett lag. Trots att det såg väldigt motigt ut så fortsätter Sverige. De försöker och försöker.